Charlotte! Hej! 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 Hur är läget? Det är bra, själv då? Fan, du ser strålande ut. Du ska ju sitta här och böla. Det verkar som om alla tror att jag ska sitta och böla i en liten fläck här. Men vadå, det här en tävling? Det är så det är. Jag har varit med om det här förut. Så är det. Jag tycker det var jättehärligt att se dig. Det var väldigt Charlotte. Det var liksom, ja men det levde upp till förväntningarna med liksom kläderna, showen, allt. Det som inte du gillade, menar du? Jag gillar det! Jag redan läst vad du tycker om mig. Ja, det, jag gillar det. Släng den där trasan ner till och stå i en baddräkt har du skrivit. Okej, men det, okej, jag ska erkänna. Jag tycker att volangen ner till, men det är ju för att du har snygga ben. Alltså jag tyckte jag skulle vara utan show. Nej, men alltså du hade fått mer röster. Men alltså som en, nej men som en baddräkt, förstår du inte? Jo då, jag vet precis vad du menar. Men skulle inte det var snyggt då? Inte i Melodifestivalen 2012. Nej, det var så du tänkte. Okej, men jag gillar visst din... Jag tar det 2014. Alltså, hallå, nu blir jag så här, vad fan? Ja, hur som helst, jag tyckte i alla fall att showen var fantastisk och sådär. Tack så mycket. Det tycker jag. Men alltså, det här att det, för det har ju stått så mycket om att det är så dyrt och att du inte skulle ha råd att göra det i andra chansen. Nej, men så är det ju. Det handlade inte bara om att vara dyrt, men det ville tidningarna gärna fokusera på. Men det fanns inte takhöjd, så tekniskt så går det inte att göra det med den här skärmen. Vad hade du gjort då? Ifall? Ja, då hade vi fått ta bort kanske skärmen eller göra en helt annan typ av lösning. Och det är ganska tråkigt när man bygger ett nummer kring det. Och då kände jag sådär att nej, men jag går inte jag hela vägen, då är det bättre att sätta punkt här. Så att, ja, jag är inte så knäckt som alla vill att jag ska vara. Jag tycker liksom att ja, det är en tävling och vad som helst kan hända. Så här är det ibland. Men du, kläderna, vi måste ändå fortsätta prata om dem. Alla nitar och allt. Gjorde du det illa liksom på scenen? När du, eller var du tvungen att tänka på hur du höll armarna och så? Jag tänker på höfterna och nitarna. Nej, nej, inte alls. Nej. De är ganska mjuka. Okej. Okay. Och skorna måste vi titta på. Åh, gud! Och så med sladden där också. Alltså, de är ju bara helt fab. Men du, nu då? Kommer du liksom följa slagen vidare? Absolut, det kommer jag göra. Nu är jag ju ledig. Jätteskönt. Vet inte vad jag ska göra. Får nästan hitta på något kul. Nej, jag funderar på att åka skidor nästa vecka kanske. Ja, vad härligt. Men du, det har ju gått så bra för dig. Hur kommer det sig att du ändå liksom hoppar upp på hästen igen? Trots att du liksom... Nej, men det är för att jag tycker det här är en jättebra låt. Jag skulle aldrig ställa mig på att jag inte hade en bra låt. Men det är inte säkert att alla andra tyckte att den var lika bra som jag tycker. Eller så är det något annat som var fel. Det är så. Jag har kommit med ett nytt album som jag tycker är jättebra och som jag är stolt över. Så då kan vi få se dig igen? Jag kommer inte försvinna riktigt än. Jag har några år kvar. Nej, men jag menar i Mello. Jag menar i Mello! Gud vad du håller på att bitcha med mig hela tiden. Jag bara, jag ger mycket möjlighet att jag hoppar på tåget igen. Bra, det var skönt att höra. Fast utan den där lilla volangkjolen. Ja, vi får se.